Så, jag har precis gett Rasmus och Ronja deras första dos ångestdämpande medicin och de ser väldigt ångestbefriande ut. Det är absolut inte roligt här, utan vi har ju jättestora problem med att åka bil som ni vet, och det finns många anledningar till varför det är så. Om jag bara ska säga det lite snabbt så Rasmus och Ronja, deras mamma, deras mamma var dräktig så togs hon om hand som ett vanvårdsfall för att hon blev utsatt för våld. Och när en hund är dräktig med bebisar i magen så kan hon, när hon är stressad, överföra stress till bebisarna i magen som de sen har med sig i resten av livet. Det kallas för prenatal stress. Dels så har Rasmus och Ronja definitivt det, och när de var valpar så blev de negligerade och fick inte mat och led utav svamp, nej vad säger jag då, utav mask i magen. Så deras första månader i livet var jätte omtumlande och dramatiska. Efter det så skickades de till Sverige 4 dagar i lastbil, som man bara kan föreställa sig en jätteobehaglig upplevelse med 40 stycken hundar i en lastbil som skäller och kräks och bajsar. Och den erfarenheten har verkligen satt spår, för att sen den första lastbilsfärden från Irland till Sverige så har de varit livrädda för att åka bil. Det är inte att de är åksjuka eller tycker att det är lite obehagligt, utan de skakar och de är livrädda helt enkelt. Så vi har fått hjälp av en hundpsykolog och 2 hundbeteendevetare och veterinärer som då har lagt upp som en behandlingsplan som alltså påminner väldigt mycket hur man behandlar människor med fobier. Så det är både liksom en plan som har med KBT att göra och det ingår lite svag medicinering. Så tanken nu är att vi ska testa den här medicinen genom att ge oss ut på en liten kort bilresa, bara 10-15 minuter. Och då har jag tänkt att vi ska åka bort till ett naturreservat som ligger här borta. Jag har tagit med mig fika, jag har tagit med mig en korg, för att nu ska jag plocka nypon och testa att göra nyponsoppa för första gången. Så var inte den här gelen, den här medicinen var inte någon hit. Den funkade inte överhuvudtaget på Ronja. Kanske lite på Rasmus, men Ronja hon skakade och var lika rädd som vanligt. Mums, mums, mums. Mums, mums, mums. Nästa steg är helt enkelt att testa någon annan medicin. För att nu när vi träffade veterinären så sa hon att hon har massor av olika mediciner som vi kan testa. Att det brukar ta ganska lång tid att hitta rätt medicin och rätt dosering. Precis som för människor när man typ ska testa mediciner och sådär. Men nu är vi här och det är det värt, för att vi har sett får och vi sitter här och fikar och vi ska gå på en promenad och vi ska försöka hitta en nypon så att vi kan göra nyponsoppa. Är det inte helt otroligt att vi bor 10 minuter från det här naturreservatet? Alltså det är så otroligt vackert med den här stenmuren. Och här är ett stort öppet fält och det går ju får här, och man får gå här inne med hund så länge man har en kopplad givetvis. Det är får, det finns en lista, så man kan sitta och fika på vattnet, så det är sjö på andra sidan. Det är så otroligt. Vi har kommit hem och nu tänkte vi ställer ordning lite lunch och inviga lusthuset för första gången. För att vi har ju aldrig suttit där ute och ätit. Och jag har hittat lite veganska nyheter i mataffären. Dels vegansk risifrutti. Alltså risifrutti, finns det någonting godare? Och nu har de alltså gjort en vegansk. Och så hittade jag här 2 pålägg från Korn. En som ska imitera chicken curry style. Och alltså ni vet, jag älskade kycklingcurryröra när jag förut åt kött och äter det i bakad potatis eller på baguette, hur gott som helst. Och den här, det här är vegan spread tuna style, så ska jag väl imitera någon typ av tonfiskröra helt enkelt. Jag har aldrig tyckt om tonfisk, så jag vet egentligen inte ens varför jag köpte den där, för att ja, det känns ju konstigt att jag
Det ekar lite här inne. Vi behöver mer textilier, typ matta och sånt där. Men nu sitter vi här inne och det är mysigt. Vi ska precis nu hugga in på den här curryröran. Den luktar inte så jätte... Nej, jag håller med. Den luktar inte curry alls. Nej, men kanske blir den god med en liten brödbit och lite... Och kolla, Anders har gjort en god macka här. Och jag kom också på att jag har köpt den här. Det här är ju pumpkin pie syrup som jag hällt i mitt kaffe. Oh, du får berätta hur den smakar. Den var god. Var den? Ja, men jättegod. Den här var inte dålig. Vad var det du sa? Korn? Eller vad var det som hade gjort den? Ja, korn. Okej, jag provsmakar pumpa sirapen. Hoppas den är god. Oh my god, det där var inte bra. Jag ska absolut ge den här en ny chans, men inte idag. Nu vill jag testa en sån här risig pudding. Mm. Bara det här var gott. Mm. Den var god. Bra. Jäklar det. Jag gör så här att jag smakar bara en liten klutt så här på brödkanten. Vad tyckte du om den? Ja, men den var okej, det var bara att det är inte tonfiskröra, det är någonting annat. Det är en röra om någonting. Ja. Smaken var okej. Mm. Det där var inget för mig. Åh, gud, vi blev helt slut efter maten så vi ska in och vila lite nu. Mm. Baby locked the door and turn the lights down low. Put some music on it soft and slow. Nu har vi sovit ett par timmar och jag tänkte ge oss ut. Jag har bytt om till mina trädgårdskläder för att vi ska försöka oss på att sätta upp det här jävla staketet. Jag har ju påbörjat ett trädgårdsland här som ni vet. Jag berättade det i min senaste video. Oj, men herregud, nu har ju rosenbusken, nej vad säger jag, rosenbågen har ju ramlat. Oj, det ser ut som att den har gått sönder också. Ni ser, hon ligger jättebrett med benen ser det ut som. Oj, men gud. Ja, det har blåst extremt mycket. Men ni ser här att vi har påbörjat staketet. Åh, jag vet inte ifall ni ser det, men staketet är liksom lite snett och vind och pallkragarna. Men herregud, vad är det frågan om? Och stolparna, de är ju jättesvåra att sätta i. För inte nog med att de, alltså ska ju vara, ni ser kanske att den här inte är, den borde vara mer så. Skulle vinkeln vara rätt, den är liksom sned. Och den är dessutom sned. Åt det håll, alltså de är snea och vinna på alla sätt. Ja, det här tog oss kanske 4 timmar. Och det blev skit. Förstår ni hur lång tid det kommer ta att göra hela? Oh. Två timmar senare. Och det enda som har hänt är att vi nu har mindre staket än när vi började. Om du går i tankarna på att sätta upp staket, glöm det bara. Glöm det direkt, gör det inte, försök inte ens. Det här är hur jobbigt som helst. Vi fick till och med be vår granne om hjälp som jobbar som målare. Och han kom ner och började prata om Pythagoras sats. Och att det skulle vara 80-60 och då blir det en meter i hörnet. Men alltså jag har herregud alltså. Vi måste ju om. Så, men vi gör det någon annan dag för att nu har solen gått ner och det blir så mörkt. Och jag vill göra min nyponsoppa. Så det är planen nu. Nyponsoppa. Och så ser jag faktiskt genom fönstret att nattfrisen har vaknat. God morgon tjejen. Hej. Har du sovit då? Anders, vad gör hon? Oj! Okej, nu ska vi försöka oss på att göra nyponsoppa. Och det första jag ska göra är att skära bort den här lilla grejen. Efter det ska jag mixa nyponen. Hallå, stopp! Vi glömde koka dem! Okej, under tiden som Anders ger sig på försök nummer 2 här med nyponen så har jag blandat ihop
smeten till de här mandelbiskvierna. Och det var superenkelt. Det var nämligen bara aquafaba. Det här är så intressant. Alltså kikärtsspad som jag har blandat med kokos och mandelmassa. Och nu så har jag tänkt att jag ska göra som en liten test mandelbiskvi. För att det rekommenderade nämligen receptet. Så här har jag lagt upp en liten bakplåt. Och ja, jag lägger väl en så. Skjuts in i ugnen. Oj, vad fin den är. Titta. Nej men oj, och den luktar jättegott, min lilla gullo. Vad smakar? Vad varm. Oj, är den? Vad bra. Då ska jag fortsätta att spritsa. Men gud vad trevligt kommer det bli. Var den god? Ja. Nej. Jo. En aning en tjock. De här var ju perfekta. Är de? Mm. Wow. Eller hur? Den är jättegod. Oh my god. Hallå. De här var jättegoda. Det här är hur gott som helst. Alltså satan vad god. Den där nyponsoppan. Alltså jag kan inte släppa det. Det där måste ni testa. Jag kommer att länka receptet som vi använde oss av under videon här. Jag är ledsen nu när jag har filmat hela den här vloggen på min telefon. Men jag köpte ju en ny kamera som jag filmade. Vad gullig, ska du ligga där uppe? Jag filmade min mukbang med min nya kamera. Och den var ju jättedålig. Alltså den var ju så dålig så att jag kan inte använda den. Jag måste köpa en ny mikrofon till den kameran. Så nu har jag istället filmat på min telefon. Och den är inte mycket bättre heller. Men ja, hellre att jag får upp en vlogg i lite sämre kvalitet än att jag inte får upp någonting överhuvudtaget. Jag har klickat hem en mopp. En polsk mopp. Wow! Ruta det. Det ser jag inte. Det här är vad ni har att se fram emot, ungdomar. När ni blir 25 år gamla, då testkör man en mopp på lördagkvällarna och gör nyponsoppa. Jag är superimponerad. Vid ordet belöning i hundsammanhang tänker nog de flesta spontant på hundgodis och kanske leksaker. Men belöning kan vara mycket mer än en köttbull eller en tennisboll. Genom att utveckla dina belöningar och lära dig att utnyttja dem får du en hund som är lättare att träna. Om du i varje given situation tänker på vad hunden vill ha just då. Än en gång, förlåt för att jag filmar den här vloggen på telefonen. Man ser mig knappt för att det blir ju så dålig bild direkt. Det är lite mörkt. Och eftersom att jag inte ser vart kameralinsen är så kollar jag hela tiden i skärmen. Och då känns det som att vi inte har ögonkontakt. Så att jag förstår ifall det har varit irriterande också. Men jag ska se till att fixa en kamera till nästa video. Självklart. Jag har tre grejer jag måste bara nämna innan vi lägger på för idag. Först och främst, jag har precis utfört en operation på min halsmandel. Alltså det är så äckligt. Brukar ni få så här, för mig, alltså det här hände sällan. Det var säkert 4-5 år sedan sist. Men nu händer det igen. Att jag fick en sån här, jag tror det heter tonsil stone. På engelska. Alltså att man kan få som en liten så här vit plupp i halsmandlarna. Alltså i hålen i halsmandlarna så kan det ibland komma vita stenar. Alltså det låter skitäckligt. Och det är skitäckligt. Ja, och jag var i alla fall tvungen att pilla bort den. För att den kändes hela tiden. Och jag gjorde det med hjälp av olika verktyg. Pinsetter och tandborstar och grejer. Och nu har jag skadat mig själv nere i halsen. Men den var tvungen. Jag lyckades i alla fall få bort den. Men nu gör det ont istället. Ja, hur som helst. Två. Vill ni veta en hemlighet? Idag när vi satt och fikade där i naturreservatet. Så fick jag sms från Hundar utan hem. Som undrade ifall vi skulle kunna tänka oss att ta emot en hundvalp. Och vara jourhem åt den. Den kommer om 16 dagar. Men det är inte säkert. Alltså jag har redan tackat ja.
Men det är inte säkert att den kommer komma till oss, för att förhoppningsvis, skrev de på Hundar utan hem, förhoppningsvis så blir hundvalpen adopterad och kingad innan den kommer till Sverige. Alltså innan de här 16 dagarna kanske är någon som väljer att adoptera den. Men om det inte är någon som adopterar den, så kommer det antagligen flytta hit en hundvalp. Jag vet inte vad, alltså om det är en tjej eller en kille, vad är det för ras, ingenting, utan vi ska höras när, alltså. Men som sagt, jag vet inte ifall det kommer ske nu, och jag vet inte, alltså Hundar utan hem, de känner ju till min situation, de vet vart jag befinner mig någonstans, de vet att vi har 2 stycken hundar sedan tidigare, så att jag antar att de i så fall skulle välja en hund som trivs bäst på landet och som behöver socialiseras med andra hundar och sådär. Men alltså, kan du förstå? Det gjorde ont. Jag försökte skrika, men det gjorde så ont i halsen. Alltså, jag kan inte förstå. Okej, det tredje och sista som jag tänkte fråga er om är nästa video. Funderar jag på att göra en sån här dygna med mig? Alltså att jag filmar under natten. Alltså att det blir som en vlogg, fast bara under natten. Hade det varit kul? Och om jag gör det, för att jag har sett att många skriver det till mig, att det var kul när jag gjorde det en gång. För jag har nämligen gjort en sån video tidigare, ifall du inte har sett den ska jag länka den under videon. Jo, om jag gör en sån video, tycker ni att jag ska göra den på ett hotellrum som jag gjorde sist? Eller ska jag göra den här? Eller ska jag göra den i lägenheten hemma i stan? Vad tycker ni? Okej, det var allt för idag. Tack snälla för att ni kollade. Vilken härlig dag jag har haft. Jag hoppas att vloggen blev härlig. Puss! Jag älskar er. Hej då!